Du har kommit till sommargudstjänst med Hjortensbergskyrkan i Nyköping. Vi är en livaktig församling med människor i olika åldrar och livssituationer. Och det önskar vi ska få prägla de här gudstjänsterna. Den här speciella sommaren gör vi från och med 5 juli till 2 augusti gudstjänster på temat tro. Idag är temat att söka en tro i tvivlets tid. Jan Eckerdal, präst i Svenska kyrkan, predikar och gudstjänstledare är Emma Fahlstedt. Vi är glada att du har hittat hit och vi hoppas att du ska känna dig hemma även om du inte är en så van gudstjänstbesökare. Dra dig inte för att ta kontakt med oss efteråt om du vill det. Varmt välkommen att fira gudstjänst tillsammans med oss. Välkommen till Hjortensbergskyrkan och den första av 5 förinspelade gudstjänster den här sommaren. Jag heter Emma Fahlstedt och har fått förmånen att hålla ihop och leda den här gudstjänsten tillsammans med flera andra som medverkar. Det är ett nytt grepp det här som vi tar och jag tänker det att den situationen som vi befinner oss i, den ger oss också nya möjligheter att prova andra vägar än vad vi kanske hade tänkt både var möjligt och skulle behövas. Det handlar om format med intervjuer, sånger, sätt att göra det här på, predikningar på ställen vi kanske aldrig har provat förut. Jag tänker det. Tänk om det är så att i den här tiden så kan det komma någonting positivt. Det kan ju låta väldans klämkäckt att stå här och säga det. Men jag tänker att trots det liksom elände som vi känner att vi befinner oss och har befunnit oss i så finns det sådana ljusglimtar. Jag tänker det vi ska göra nu de här 5 söndagarna, det är 5 gudstjänster egentligen om trons väg. Från att söka en tro i den tid vi befinner oss i nu, via att finna en tro och att leva och växa. Det kommer bli 5 spännande gudstjänster, det kommer bli olika predikningar. Vi kommer få möta människor som berättar om sina liv utifrån det aktuella temat. Och så ska vi naturligtvis få både sjunga och be tillsammans. Jag hoppas verkligen att du vill vara med och fira de här gudstjänsterna tillsammans med oss dessa söndagar. Vi lever ju i en tid av sökande. Sökande efter svar på när får vi egentligen leva som vanligt. Sökande efter större saker såsom livets mening. Jag gjorde en snabb googling i morse på frasen The Meaning of Life. Och det ger över 1 miljard unika träffar. Det är ganska många som söker svar och som söker en väg och en tro, tänker jag. Och jag har hört någonstans att besöken och kontakten med kyrkor ökar i tider av kris. Och jag tänker att det är något fint att det är precis så, att när det snurrar runt omkring så känner man och vet att kyrkan finns där. Gud finns där och står fast och är välkomnande precis som vanligt och som alltid. Och vi kommer den här stunden att få prata om just det, att söka en tro. Vi ska få lyssna till Elisabeth Nilsson som sjunger för och med oss. Jan Eckerdal ska predika. Vi ska få vara med och be och få hjälp med teknik av bland annat Lukas och Abbe. Och vi ska få avsluta som sagt med att be tillsammans.
Och just det så har Jesus sagt att när vi samlas två eller tre så är han med. Och jag är helt övertygad om att hans närvaro knappast begränsas av huruvida vi ses analogt tillsammans, fysiskt eller digitalt. Där vi finns tillsammans i bön, där är Jesus mitt ibland oss. Så låt oss be nu för den här gudstjänsten innan vi går vidare. Jesus, jag tackar dig för att du finns här mitt ibland oss där vi är. Oavsett om vi är här i kyrkan eller hemma eller kanske ute på stranden. Jag ber att du välsignar oss var och en som ska delta. Att du välsignar predikan och att du möter med oss där vi är. I Jesu namn. Amen. Hej, mitt namn är Ester Lundqvist och här sitter jag med Hans Larsson. Och idag ska vi prata om att leva i en tro när man ibland kan tvivla lite. Så du Hans, du lever i en tro och du har antagligen tvivlat någon gång. Ja, det har jag. På olika sätt. Jag tror inte att jag har tvivlat så mycket på de stora stråken i kristendomen eller i vår tro. Alltså att Gud finns, att han har skapat det här. Att frälsningen finns i Jesus Kristus. Det kan väl tänkas att jag har tvivlat någon gång på det också. Det är klart man måste ifrågasätta vissa saker. Däremot så kan man ju tvivla på om Gud bryr sig om mig just nu, den här situationen. Hur ska det gå med det här? Får jag bönesvar? Och den typen av tvivel. Den drabbas man av, eller jag i alla fall, nu och då kan man väl säga. Men det brukar alltid, eller för det mesta, på något sätt reda upp sig. Och sen, även i sådana sammanhang så upplever man att, Gud svarar. Inte på allt så som man önskar och vill kanske, men tron, grundtron, finns där. Det tror jag många kan nog känna igen sig i det. Har du några tips när du till exempel väntar på ett bönesvar? Vad brukar du göra för att inte bli helt frustrerad? Man försöker väl ta till sig det som man har hört predikas när man läser om att man inte ska ge upp och så. Men det har ju funnits stunder, kanske många stunder, då jag kommer till en punkt att jag ger upp. Att jag orkar inte längre. För den här situationen fixar jag inte. Då liksom, jag får något sätt lämna, du får göra vad du vill till Gud. Om det är ett tips eller inte, det är bara så som livet är, så att säga. Kanske mer att lägga det på Gud? Ja, det blir väl så att jag kan inte göra mer. Nej. Du får ta hand om det här, gör som du vill. Ibland med en kanske ett uppgivet hjärta, besviket kanske till och med. Så kan det vara. Men inte sällan så kommer Gud och liksom vidrör mitt hjärta och visar att han bryr sig. Sen tänkte jag också på att det med tro för mig, just det här, det står i Bibeln att vi är Guds barn. Att vi har blivit födda på nytt. Det förhållandet förändras inte. Vart efter livet går, utan jag är fortfarande Guds barn. Också på det viset menar jag att den här grundtron finns där hela tiden. Att vi har en gemenskap med Gud, alltså en organisk, eller vad ska jag kalla det för, kontakt med Gud. Som inte låter sig kanske formas bara i trossatser, men trossatserna är viktiga, absolut.
Och vi ska avsluta med din favoritperson i Bibeln. Oj. Har du någon? Ja, förutom Jesus då så... Ja. Det finns väl många, men då får jag nog säga Paulus i alla fall. Ja. Varför det? Ja, alltså, ja, dels hans liv, dels hans motstånd mot den kristna tron och sen hans radikala omvändelse. Och hans hängivenhet och hans omsorg om församlingen, hans kärleksfulla omsorg om församlingen. Och jag tror inte att jag skulle ha förstått den kristna tron utan hans brev alltså. Hans utläggning av läran och hur vi ska tro och vad budskapet i Bibeln handlar om, alltså evangeliet. Om inte han hade förklarat den skulle jag nog inte ha greppat, om jag nu har gjort det på samma sätt ändå. Men som sagt, det finns många spännande personer i Bibeln. Men jag säger Paulus. Tack för det. Tack för oss. Den här församlingens verksamhet bygger i princip uteslutande på frivilliga gåvor. Det handlar både om vår tid, att vi ideellt engagerar oss och hjälps åt att få det här att fungera. Men också att vi bidrar med våra pengar utifrån vår förmåga och vad vi vill och kan. Det är krasst så att om inga gåvor kommer in så kommer det bli svårt att hålla verksamheten igång. Därför är det så glädjande att vi kan se att under de här tiderna där vi inte kunnat samlas fysiskt tillsammans här i kyrkan där jag står nu, så fortsätter gåvorna att komma. Det är ett sånt tacksägelseämne tycker jag. Och jag hoppas så att vi ska kunna hålla i det nu under juli månad. Och att du som har möjlighet och vill ta chansen nu att vara med och ge och bidra utifrån det du kan till församlingens verksamhet. Det går att ge med Swish enklast till församlingen. Swish-numret kommer komma upp på skärmen. Men du kan också ge med bankgiroöverföring om du hellre vill det. Och det numret kommer också komma upp efterhand. Under tiden som vi gör det och ger våra pengar, eller offrar som vi också brukar säga, så kommer vi sjunga en sång tillsammans med Elisabeth som heter Jag sökte Gud. Jag sökte Gud. Vad ska jag tro? Jag blev trött och satte mig ner för att vila och vänta, och då kan undret ske. Du kom som en vind som var stilla och varm, en förvissning så stark att den jämnade allt som var gråt inom mig och krossade tvivlets mark. Ja, det var du Gud som var stilla och varm. Ja, det var du Gud som viskade mitt namn. Ja, det var du Gud som var stilla och varm. Ja, det var du Gud som viskade mitt Välkomna in i Livets kapell här på Stjärnholms stiftsgård, alla ni som firar gudstjänst online i Hjortensbergskyrkan. Vad roligt att vi som finns här får vara med er idag. Här i Livets kapell så är jag som arbetar här på stiftsgården, Jan Eckerdal, och så är stiftsgårdens konfirmander, konfirmandgruppen som är här. För när jag fick frågan om jag kunde få, ifall jag skulle predika för er i Hjortensbergskyrkan om det här temat att söka en tro i tvivlets tid, då tänkte jag på konfirmanderna och att det där med att utforska vad tron är för någonting, det är ju det konfirmandtiden går ut på. Så då tänkte jag att det kan vara ett litet stöd för mig att få ha er alla konfirmander här i
i lokalen. Ni såg att de sitter lite glest. Det är för att på varannan stol här inne i Livets kapell så är det befolkat av en ängel, en liten änglabild på varannan stol. Så är kapellet möblerat den här våren för att det ska finnas lite distans mellan de som sitter här inne. Vi ska inleda med att läsa en text som jag har valt för det här ämnet. Och det är en text om lärjungen Petrus. Petrus är ju en av de första överhuvudtaget som uttrycker en tydlig tro på Jesus. Att söka en tro var temat. Petrus är en av de första som uttrycker en tydlig tro på Jesus. Du är Messias, den levande Gudens son, säger Petrus. Och Jesus utsåg Petrus till att bli en av hans närmsta medarbetare. Och därför tänkte jag att Petrus kan man kanske hålla i handen när man funderar på det här ämnet. Vi läser om Jesus och Petrus från Matteus evangeliets 14 kapitel. Och konfirmandledaren Elinor ska hjälpa oss med det. Jesus går på vattnet. Sedan befallde han sina lärjungar att stiga i båten och fara i förväg till andra sidan sjön, medan han skickade hem folket. Så snart han hade gjort det gick han upp på berget för att vara för sig själv och be. Där var han ensam när det blev kväll. Båten var då redan långt från land och kämpade mot vågorna eftersom det var motvind. Strax före gryningen kom han hem till dem, gående på sjön. När lärjungarna fick se honom gå på sjön blev de förskräckta och trodde att det var en vålnad. Och de skrek av rädsla. Men genast talade Jesus till dem och sa, lugn, det är jag. Var inte rädda. Petrus svarade, Herre, om det är du så säg åt mig att komma till dig på vattnet. Han sa, kom. Och Petrus steg ur båten och gick på vattnet fram till Jesus. Men när han såg hur det blåste blev han rädd. Han började sjunka och ropade, Herre, hjälp mig. Jesus sträckte genast ut handen och grep tag i honom. Du trossvage, sa han. Varför tvivlade du? De steg i båten och vinden la sig. Och de som var i båten föll ner för honom och sa, du måste vara Guds son. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Det där är Petrus i ett nötskal, tänker jag. Här går han verkligen i tro. Han bara kliver över relingen på båten. När Jesus säger kom så kliver han över relingen på båten fastän de är ute på djupt vatten. Och så går han. Det finns ganska många berättelser i Bibeln som handlar om Jesus, om Petrus, att han gör på det där sättet. Han är liksom en impulsiv kille. Han testar och kör. Det är hans grej. Det händer grejer runt honom hela tiden. Han är inte den där personen som liksom sitter still länge och funderar över vilka olika handlingsalternativ har jag i den här situationen och sen tar jag mitt beslut. Han är av en lite annan sort, Petrus. Han är på. Ofta liksom först ut. Med mycket energi, den där nu kör vi personen som sätter fart på gruppen. Sån är Petrus. En gång när jag berättade om Petrus för en grupp ungdomar ungefär i eran ålder och gav lite olika exempel på berättelser om Petrus, och det finns rätt så många exempel på hur han agerar på ungefär det här sättet. Så sen efteråt när vi pratade om det, då var det en kille som hade fattat tycke för Petrus. Det var en kille som jag tror kände igen sig lite i honom. För han tyckte själv att det var ett ganska så här besvärligt krav från omgivningen. Att man ofta måste sitta still. Och den här idén i skolan om att man under en hel lektion ska koncentrera sig på en grej. Det var utmanande för den killen. Och då sa han så här. Alltså jag gillar att när Jesus utser sin närmsta man så väljer han en kille med ADHD. Det var hans bild av vem Petrus var. Och han tyckte om att det var på det sättet.
Och för min del har det blivit någonting som jag bär med mig sedan dess och som jag ofta tänker på när jag läser om Petrus, att ja, det verkar vara hans kynne. Väldigt, väldigt kort mellan tanke och handling, vilket ibland ställer till det för Petrus. Ibland blir det besvärligt för Petrus på grund av det. Men så samtidigt, när han får fokus, när han liksom riktar sin energi åt ett håll, så kan han också bli en så otroligt kraftfull person. Och jag tycker att det är en spännande tanke när man funderar på vad det är att söka en tro. Om det är med den attityden som just Petrus får hjälp att hitta fram till en tro. Att det kan vara en väg till tro. Att bara våga se ut. När Petrus sökte sig till Jesus, då tänker jag mig att det kanske inte var för att han i sitt inre upptäckte att hos Jesus kan jag få frid hos Gud, frid med Gud, eller hur man nu ska uttrycka det, utan snarare för det väckte hans nyfikenhet. Runt den där mannen händer en massa grejer. Runt honom händer en massa grejer. Det händer spännande saker. Saker som är annorlunda. Sånt som jag aldrig har varit med om tidigare. Jag vill liksom hänga på och se vad som händer. Första gången Petrus mötte Jesus, det var på stranden där vid Genesarets sjö, där Petrus hade sitt jobb. Han jobbade som fiskare. Jag känner inte till så mycket om fiskeriyrket, hur det var för 2000 år sedan. Men jag tänker mig att den ena dagen kan nog ha varit den andra rätt så lik. Det kanske inte alltid hände så mycket överraskande saker där vid Genesarets sjö. Och så en dag dök Jesus upp där på stranden. Och Petrus blev intresserad. Nu händer det någonting här. Vad är det där? Vad händer det runt den där killen? Det här vill jag vara med och kolla. Och då sa Jesus inte så här: jaha, men om du vill vara med mig och hänga med oss här i Jesusgänget, då måste du först bekänna färg och visa vad du tror, att du tror alla de här viktiga sakerna om Gud, att du tror på det och om världen och om människorna. Omfattar det, att du inte tvivlar på en massa av de sakerna. Du måste tro först. Så sa inte Jesus till Petrus. Han sa bara: häng på, vet jag, Petrus. Följ mig, sa han. Följ mig. Häng på. Och när han sa det, då var det liksom inte bara bildligt. Följ mig i ditt hjärta eller så där. Utan Jesus menade bokstavligt när han stod där på stranden: följ med mig. Häng på och se vad som händer i nästa by. När jag kommer dit. Vad människorna där säger till mig. Och vad jag vill säga och göra för dem. Häng på och se vad som händer. Det kan bli spännande, Petrus. Och det där fungerade magnetiskt för en sån som Petrus. Han liksom bara släppte sina fiskenät där han stod och så hängde han på impulsivt igen. Bara hängde han på Jesus. Och jag tänker mig, när man läser om de där första Jesusföljarna, lärjungarna, de 12 och de andra som också, det var många andra som också var tillsammans med Jesus där. För många av dem måste det där med att följa Jesus ha i betydande del har inneburit liksom ett äventyr. Ett äventyr att följa Jesus. Och det funkade på Petrus. Det är liksom inte en så här trosviss stämning. Att här är vi runt Jesus och alla är övertygade om samma sak. Snarare när man läser på om hur de hade det där, lärjungarna och Jesus och de andra. Då tycker jag att man får känslan av att det är lite förvirrat. Lite osäkert. Evangelietexterna är ofta underbart tydliga med att lärjungarna, de första som levde i tro på Jesus, ofta inte har en aning om vad de håller på med. De har ingen tydlig bild av vad det är att höra till Jesus, att tro på honom. De har liksom hängt på med sin tro och med sina tvivel. Så är de bara där. Minst lika mycket äventyrslusta som en känsla av att nu är jag i hamn.
Och det där tänker jag på någonting som har varit viktigt för min del och som jag gärna skulle vilja säga till er konfirmander och till er som tjuvlyssnar där hemma, att vi kan få följa Jesus innan vi känner honom. Innan vi har en tydlig tro på honom. För tron på Jesus kan växa utifrån och in. Inte alltid bara inifrån och ut. Genom att med sin kropp följa Jesus. Vad nu det innebär. Det kan ju till exempel innebära att man söndagligen går till Hjortensbergskyrkan. Eller i coronatid söndagligen är med i Hjortensbergskyrkans gemenskap. Eller att man anmäler sig till ett konfirmandläger och med sin kropp är med här på konfirmandlägret, så kan det utifrån och in leta sig in den där tron. Och det yttre upplägget när de följde Jesus i evangelierna, det är att de hela tiden är i rörelse. De är ute på vandring. Det är som en road movie som där hela berättelsen handlar om att man tar sig från en plats till en annan och sen en plats till och en plats till. Sedan gick Jesus till, står det ofta i Bibeln. Eller när Jesus hade sagt detta gick han tillsammans med sina lärjungar ut till andra sidan av Kidrondalen. Eller en dag steg han i en båt och åkte tillsammans med sina lärjungar. Så där sticks det in i berättelsen hela tiden att det här är människor som är på väg. Och med det upplägget som bas för Jesusberättelsen så visar det sig att på den resan så kan det växa fram bland de människorna som finns runt Jesus tro. Att människor börjar tro på Jesus Kristus som honom som vi kan fästa vårt hopp till. Honom kan vi hoppas på. Att söka tro i tvivlets tid. Det var temat som Hjortensbergs kyrkofolket bad mig att predika över. När är tvivlets tid? Är det vår tid som är tvivlets tid? Är det i vår tid som det är tvivlets tid? Ja, det är det nog. Det finns mycket i vår tid som kan få en att tvivla på att livet och ljuset och kärleken kommer att segra till slut. Det vill säga allt det där som är vårt kristna hopp. Att till slut kommer det goda att segra. Det är inte varje dag som det verkar vara det troligaste. Men det här livet är så att säga ett äventyr på riktigt. Ett äventyr på riktigt, och med riktiga äventyr är det så att man aldrig är helt övertygad om hur slutet ska vara. Om man får reda på slutet i en äventyrsbok, då är ju boken förstörd. Om man får reda på den för tidigt, så är det med äventyr. Att helt säker på hur det kommer sluta kan man aldrig vara, men man kan hoppas. Men helt säker är man aldrig. Därför har den mest övertygade tro i världen alltid lite tvivel bredvid sig. Det finns alltid lite tvivel. Och det finns alltid svårigheter som gör att tvivlet kan få fäste. Den här våren är det somliga som har fått en väldigt utmanande situation. Kanske inte om man är som er konfirmander högstadieelever. Era liv har väl inte påverkat så otroligt mycket. Men somliga av er som sitter hemma har nu suttit hemma ganska länge. Och det är en påfrestande situation. Klarar man att hålla hoppet levande då? Och vart hittar man det? Är det vår tid som är tvivlets tid? Var det tvivlets tid på Petrus tid? Ja, det var det. Petrus tvivlade och trodde om vartannat, precis som vi gör. Nästan samtidigt, kommer ni ihåg berättelsen som Elinor läste om hur Petrus i tro klev ut på vattnet? Vilken makalöst stark tro! Och så går det bara några steg och då kommer han på att det här är ju inte rimligt. Och då sjunker han. Då kommer tvivlet och så sjunker han. Bara några steg emellan den starkaste tro och det tvivel som gör att han sjunker. Tro och tvivel ryms båda i Thomas. Tro och tvivel ryms båda i mig och i dig. Du trossvage, säger Jesus då. Och så räcker han fram handen och drar upp Petrus i slutet av den bibelberättelsen som vi hörde. När jag tänker på det föreställer jag mig
inte att Jesus liksom säger det med sin stränga röst. Jesus hade en stränghet i rösten som han kunde plocka fram ibland när han behövde den. Han hade den kapaciteten. Men här tänker jag mig faktiskt att han säger det med ett leende när han drar upp Petrus. Då ler han och säger, du trosvage, bra försök Petrus. Men varför tvivlade du? Och jag tänker mig att Jesus kan bjuda på det där leendet eftersom kristet liv ändå aldrig har varit en tävling i vem som har starkast tro. Någon gång ibland så tycker jag att vi kristna pratar om vår tro på ett sånt sätt som att allt står och faller med min personliga tro. Men det är nog en lite svag grund att bygga sitt liv på. Eftersom min tro, precis som Petrus tro där han gick på vattnet, både bär och brister, och ibland både bär och brister nästan samtidigt. En präst från förr i tiden som haft stor betydelse för hur vi tänker om kristen tro i Sverige och som var känd för att utdela ganska så här kärva och handfasta råd om, till dem han mötte. Han hette Henrik Schartau och han sa en sak som har blivit lite omtalat. För han sa så här, du ska inte tro på din tro. Du ska tro på din frälsare. Och så gjorde Petrus. När han sjönk, när hans tro inte räckte, då grabbade han ändå tag i Jesus hand. Och Jesus drog upp honom. Att finna en tro i tvivlets tid. För min del handlar det om den där handen. Att sträcka sig mot den handen även när jag upplever att jag sjunker, när tron inte bär. Sträcka mig mot Jesu hand som ändå är beredd att dra mig upp. Att sträcka sig mot den handen är att söka den tro som bär också i tvivlets tid.
Vi har nu kommit till den stunden i vår gudstjänst där vi ska få be tillsammans och komma inför Gud på ett särskilt sätt. Jag tycker att det är väldigt fint att vi alltid har den här stunden tillsammans och att det inte är någon skillnad nu då vi inte ses här fysiskt tillsammans i kyrkorummet. Innan vi börjar vår bönestund så vill jag också säga att även om kyrkan inte är öppen på det sättet så är den ändå det under sommaren. Det finns alltid någon som är i tjänst. Och det finns ett telefonnummer som du kan vända dig till om du vill komma i kontakt med Hjortensbergskyrkan. Och under juli så är det ett speciellt nummer. Du kan använda det av 0722 507 640. 0722 507 640. Låt oss be. Och innan vi gör det ska jag säga så står jag här bredvid ljusbäraren. Och jag vill börja med att faktiskt tända ett ljus. Något som vi också brukar göra i våra gudstjänster. Och du kan tända ett ljus hemma om du vill för något som ligger på ditt hjärta. Gud, tack för att jag får möjligheten att lägga mitt liv i dina händer. Jag längtar efter att få leva av och i tro på dig, Jesus Kristus. Tack för att du idag fyller mig med din kärlek genom den helige Ande. Till dig sätter jag mitt hopp och min glädje. Amen. Jag vill också be den bön som Jesus själv lärde oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Och så får vi öppna våra hjärtan och våra liv och tillsammans ta emot och ta del av Guds välsignelse. Herren välsigne oss och bevare oss. Herren låter sitt ansikte lysa över oss och vare oss nådig. Herren vänder sitt ansikte till oss och ger oss av sin frid, sin fred. I Guds faderns och sonens och den helige andes namn. Amen. Vi ska avsluta den här gudstjänsten alldeles strax och vi ska göra det genom att tillsammans sjunga psalmen 218 under ledning av Elisabeth Nilsson. Jag har ofta frågor, Herre, heter den. Tack för att du har deltagit. Jag har ofta frågor, Herre. Så sällan har jag svar. Jag står ofta vid ett vägskäl och jag tvekar vid mitt val. Några gånger är jag ensam. Mina frågor saknar då. Jag har ofta frågor, Herre, men så sällan I'm